Det här var länge sedan, men nu är det dags för en nattvlogg igen. Mm. Det är ju faktiskt mitt i natten. Jag är ute och letar efter katten. Fan, hon har tagit vägen. Hon gick ut för typ en timme sedan. Men nu kommer hon faktiskt här och går borta. Ja, där är hon ju. Jag vet inte hur bra hon syns, men jag tror att ni ser den där gråa katten. Där är hon. Hej på det. Var du tagit vägen då? Mm. Så då har jag hittat katten. Kan jag faktiskt stänga av det här och nästan gå in och lägga mig. Nej, men lär vi prata om någonting mer när jag ändå håller på och vloggar. Eller? Nej, vi hörs imorgon istället.